Uppgift nummer 6. Några 16-åringar tillfrågade om storlek på deras månadspeng. Resultat blev, som ni ser där. Beräkna medelvärdet. Så medelvärdet är, om vi adderar allting det där. Så medelvärde. Är lika med 950. Jag skriver bara summan här nu då. Och sen räknar jag 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dividerar med 8. Jag ska bara addera. 7920. Så medelvärde är, dividerar med 8, 990 kronor. Så beräkna medianen. Så medianen är, först vi måste göra att vi ska göra i storleksordning. Det första är det minsta, 770. Där. Och sen 825. Där. Och sen 900. Där. Och sen 950. Om ni tittar på 8 då, så har vi hälften av den är 4. Så den här är det fjärde. Vi ska titta. 950 och sen 1050. Och sen, nej, 1000 först. Där missade jag. Och sen 1050. Och sen 1150, 1275, 1234567. Den som är konstigt här är att ni har tre där. Som ni ska. Den här skulle ni titta. Så. Om ni ser här nu då. Då får jag median. Är lika med 950. Adderar med 1000, dividerat med 2. Och det är, jag är rätt nu då, 975 kronor är det. Vi tittar, 950, adderar med 1000. Dividerar med 2 och 975. Okej? Så medianen och medelvärdet, de sitter tajt med varandra. Det kan vara sant, bägge två. Vad händer med medelvärdet och medianen om värdet 1275 kronor ändras till 2275? Så kan vi, jag ska göra en gång till. Det här är A. Det är B. Så ska jag göra här nu då medelvärde igen. Så har vi. Vi adderar ju bara 1000. Så har jag 8920 dividerat med 8. Så 8920 dividerat med 8. Så får jag 1115 kronor. Medianen. Det spelar ingen roll om vi byter den. Då har vi fortfarande 975 kronor. Vad som hände här nu då är att medelvärdet blev lite på den här sidan. Den någonstans här. Här. Som är inte mer en bra sätt att räkna medelvärde eller lägesmått om man säger så. Så det är inte så bra med medelvärde när vi har såna höga siffror eller för låga siffror. Då är det medianen som är tillförlitligt att använda.